Hej, jag heter Felix Krimsjö och läser master inom ekologi och biodiversitet på SU. Innan mastern läste jag kandidatprogrammet inom biologi, även det på Stockholms universitet. Anledningen till att jag sökte mig till biologi var för att det helt enkelt var det roligaste ämnet från gymnasiet. Och anledningen till att jag sökte mig till mastern var för att jag är intresserad av hur organismer samspelar med varandra och med miljön. När jag inte pluggar tycker jag om att träna, vara ute i naturen och vara med vänner. Jag jobbar även extra som studentambassadör och naturvetarambassadör åt Stockholms universitet. Jag är inte helt säker på vad jag vill göra efter jag tagit min masterexamen, då jag tar allt ett steg i taget. Men jag skulle kunna tänka mig att antingen bli forskare eller ge mig in i konsultbranschen. Oavsett vart jag hamnar så hoppas jag att jag får jobba inom ekologi. En av de bästa sakerna med Stockholms universitet är att lärarna är fantastiskt pedagogiska och hjälpsamma. De är även aktiva forskare, vilket gör att allt man lär sig är väldigt aktuellt. En annan rolig sak med utbildningen är också att man får vara väldigt mycket ute i fält, vilket är jättekul. Om du har några frågor eller funderingar kring hur det är att studera ekologi och biodiversitet på Stockholms universitet, så tveka inte att ställa dina frågor till mig.